Det kanske är en del som inte har varit här så ofta som inte känner mig. Jag heter Pontus och jag jobbar här i kyrkan som ungdomspastor. Och det jag kommer att prata om idag, jag tror att för en del av er så kommer det här att bli en ganska så jobbig predikan. Och den har varit lite jobbig för mig också. För att jag har våndats mycket över hur jag ska prata om det här ämnet på ett bra sätt. Det här kan vara en av de svåraste predikningarna jag någonsin har skrivit i hela mitt liv. Hur talar man om den här saken utan att vara dömande? Jag kommer att prata om sex idag. Om vi kan få upp bilden där. Ligger en liten dosa där förresten som man kan styra den med, eller? Skulle jag kunna få upp den hit så kan jag styra den själv så slipper jag fråga om det. Sådär. Vad säger Bibeln om sex? Jag hoppas att det här inte kommer att bli liksom någon så här sexualundervisning i skolan där alla sitter och fnittrar. Utan jag hoppas att det kan bli en stund där ni verkligen kan få uppleva Guds vägledning, Guds hjälp, Guds nåd och Guds förlåtelse. Men i det här rummet så är vi i väldigt olika situationer i livet. Vissa av er är 12 år gamla och har i princip just börjat på Alive och har kommit hit, inte varit med så mycket. Och vissa av er går liksom sista året på gymnasiet. Och jag kan ju säga att det händer ganska mycket däremellan. Och ska man vara ärliga så är det faktiskt en hel del av vi som sitter här idag som redan har testat på det här med sex. Så att det här är ju en otroligt aktuell fråga. Vad säger Bibeln om det här? Hur kan man hantera de här sakerna om man vill följa Gud? För vissa av er yngre så kanske det här inte har varit någon aktuell fråga överhuvudtaget. Man kanske inte ens har ägnat en tanke åt det. Men jag kan säga att det kan vara nyttigt för er att lyssna på det här också för att börja fundera över de här sakerna. För att det är lättare att ta ett beslut nu för hur du vill leva ditt liv än att du ska försöka ta något slags vettigt beslut när du ligger i sängen med din pojke eller flickvän och pussas. Då är det svårt att ta ett bra beslut. Så det är bra att ta ett beslut innan. Men vi ska fundera lite grann på vad Bibeln säger om sex. Och då måste jag börja från början någonstans. Vad var Guds ursprungliga plan när Gud skapade människorna? Gud skapade människan, Adam och Eva, man och kvinna. Och det står att han såg på det han hade skapat och han såg att det var mycket gott. Gud skapade människan med en kropp. Gud själv blev en människa med en kropp, Jesus. Och Jesus uppväcktes från de döda i sin kropp. Och en dag kommer vi också att uppstå från de döda med våra kroppar. Och det här är liksom utgångspunkten. Och jag tror att om vi ska försöka upptäcka hur Gud ser på människans sexualitet så måste vi också se hur ser Gud på det kroppsliga. Och den ursprungliga tanken i Bibeln är att människan i allt som hon är någonting gott. Kropp och allt. Gud skapade Adam och Eva. Och i den relationen som de hade så fanns också sex som en naturlig del. Det var någonting som var vackert och det var gott. Gud såg vad han hade skapat och han såg att det var gott. Så att Guds skapelse inklusive vår kropp är någonting gott. Men det betyder ju inte att allting vi gör med våra kroppar är någonting gott. För i akt 2 av liksom Guds skapelseberättelse så är det så att människan syndar. Människan går bort från Gud. De väljer att trotsa Gud. Och det får också kroppsliga konsekvenser. Det står i första Moseboken kapitel 3, vers 16-19 att till kvinnan sade Gud: stor ska jag göra din möda när du är havande. Med smärta ska du föda fram dina barn. Din man ska du åtrå och han ska råda över dig. Till mannen sade han: du som lyssnade till din hustru och åt av trädet som jag förbjöd dig att äta av. Förbannad ska marken vara för din skull.
Med möda ska du hämta näring från den så länge du lever. Törne och tistel ska den ge dig. Du ska äta av växterna på marken. Du ska slita för ditt bröd i ditt anletes svett. Tills du vänder åter till jorden. Ty av den är du tagen. Jord är du och jord ska du återbli. Så att Adam, han måste svettas för att få mat. Han brukar jorden, han är en bonde. Och det står här, Jesus säger att konsekvensen av synden är det här. Det kommer inte att bli lätt för er. Så att synden får kroppsliga konsekvenser. Till kvinnan säger han att du ska föda med smärtor och du kommer att känna åtrå till din man. Och då börjar man ju tänka sig, vadå? Kände hon ingen åtrå innan syndafallet? Ja, det är inte riktigt så den här texten beskriver, utan det som menas med det här är att när synden kom in i världen så blev även vår sexuella åtrå missriktad. Och uppdraget som vi har som kristna, eller en del av det, är att vända det här rätt. Sex är någonting som ursprungligen är tänkt att vara i en relation mellan en man och en kvinna. Sex är någonting som enligt Bibeln är tänkt att finnas i en relation mellan två personer som är gifta. Men att bara slänga sig med de här termerna som att Bibeln säger nej till sex utanför äktenskapet, det blir en ganska så platt bild. För att Bibeln säger ett stort ja till sex inom äktenskapet. Och det bibelord som kanske talar om det här tydligast är när Adam säger om sin fru Eva att den här gången är det ben av mina ben, kött av mitt kött. Kvinna ska hon heta, av man är hon tagen. Det är därför en man lämnar sin far och sin mor att leva med sin hustru och de blir ett. Just det här, de blir ett, handlar helt enkelt om att de hade sex med varandra. Man lämnar sin far och sin mor för att leva med sin hustru och de blir ett. Så att Bibeln beskriver sex som någonting positivt om det sker inom äktenskapet. Och i förlängningen så betyder ju det här att sex utanför äktenskapet är någonting som är fel. Någonting som är synd. Och det betyder ju också att sex innan äktenskapet en synd. Så det här betyder för oss att vad Gud vill att vi ska göra, det är att vi ska vänta med sex tills efter att vi har gift oss. Det här är en svår grej, eftersom att nu går vi precis rakt emot vad samhället säger, men häng kvar en liten stund så ska jag försöka förklara lite grann. Det står i första Korinthierbrevet, ska vi se om vi hade den, nej. Första Korinthierbrevet 6, vers 16. Vet ni inte att den som förenar sig med en sköka, alltså en prostituerad, blir till en enda kropp med henne? Det heter ju, de två ska bli ett. Håll er borta från otukten. All annan synd en människa begår lämnar kroppen utanför. Men den otuktiga syndar mot sin egen kropp. Vet ni inte att er kropp är ett tempel för den heliga anden som ni har inom er och som ni har fått från Gud? Ni tillhör inte er själva. Vad det här bibelordet säger är att vi delar någonting väldigt viktigt med den man har sex med. Man blir ett. Oavsett vem det är man har sex med så blir man ett med den personen. Och det betyder ju också att om man separerar från den personen, om man gör slut, då slits man ju i tur. Man har blivit ett. Och när man då delar på sig så ska man försöka att inte längre vara det. Och då gör det ont. Gör det extra ont om det finns sex med i spelet. Så att Bibeln är väldigt tydlig på den här punkten. Men, och det här kommer ju det svåra. Utmaningarna som man ställs inför som kristen är ju när Bibeln säger en sak men samhället säger en helt annan sak. Det är ju lätt att läsa Bibeln och förstå vad säger Bibeln om sex. Det är väldigt solklart, men det är oändligt svårt att leva ut det. Att följa det som står.
För Bibeln är väldigt tydlig. Det finns egentligen inget tolkningsutrymme på den här punkten. Sex är till för de som är gifta. Innan det så går det en gräns där. Så det finns liksom inget tolkningsutrymme. Vi vet vad Bibeln säger. Men att leva ut det är det som är det svåra. För det första, då finns det två frågor. För det första, hur tillämpar man det här? Hur håller man sig från att ha sex innan äktenskapet? Är inte det här liksom någonting gammalt, uråldrigt att försöka vänta med att ha sex innan man har gift sig? Hur gör man för att leva på ett sätt som är helt annorlunda än vad hela samhället, allting runt omkring oss säger? Och för det andra, om jag redan har haft sex, vad händer med mig då? Är det kört då liksom? Jag ska försöka börja med att besvara den här första frågan. Hur gör man för att leva annorlunda än alla andra? När samhället liksom pumpar oss fulla med tanken att sex är någonting som du bör ha. Ett par saker som... Just det, de två ska bli ett. Ett par saker som samhället säger. Man måste ju pröva. Man måste ju pröva ha sex. Hur ska man veta om man passar ihop med sin partner om man inte haft sex tillsammans? Man bör ha sex med flera partners för att få erfarenhet. För att bli bra på sex. Vadå? Är du oskuld? Det här är saker som man ser och hör i tidningar, på tv, på internet, på sociala medier. Överallt. Hela tiden. Det pumpas med den här sortens grejer. Att sex är någonting som vi ska ha, det är någonting vi ska sträva efter. Det är någonting som är bra, det är någonting som är bra för dig. Och som, ja, men det spelar inte så stor roll. När de kommer från RFSU och proklamerar sitt budskap på skolorna och liksom delar ut kondomer och säger att ja, men man får sex med vem man vill, det spelar inte så stor roll. Bara ni skyddar er. Det här är det som samhället säger. Aftonbladet, de gjorde en undersökning tillsammans med ett företag som heter United Minds. Där det var 3000 personer som svarade i den undersökningen. Och i den undersökningen så var det drygt 90 personer som hade svarat att de hade sex för första gången när de var 21 år gamla. Av 3000 så var det 90 personer som svarade det. Den allra största andelen som svarade att de hade sex för första gången svarade att de hade sex för första gången när de var 15 år. I det samhälle som vi lever i idag så är det nästan så att om du inte har sex så är du konstig. Så är du annorlunda. Det är förstås lite beroende på vilken ålder man är. Men ju äldre man blir desto konstigare är du om du inte har haft sex. Men Bibeln ger en helt annan bild. Bibeln talar om att sex är någonting som är tänkt att vara i en relation mellan gifta. Och här tänker du att vad är det han säger, den här gubben som står där uppe? Men om det är så att man vill försöka leva på det här sättet. Om man vill försöka att ja, men jag ska inte lyssna på vad samhället säger utan jag ska försöka följa den här Bibeln. Följa det som Gud säger till mig. Så skulle jag vilja ge dig några tips. Och det här är inga liksom enkla saker. Det här är inga saker som bara en liksom, man viftar med ett magiskt trollspö och så är allting bra. Det här kommer att bli svårt. Men om du vill bestämma dig så skulle jag vilja ge dig några råd som hjälp på den vägen. Det första, ta beslut med kläderna på. Vad menar jag med det här? Jag menar inte att man ska klä ut sig som en eskimo, men det jag menar med det är ju att du behöver ta ett beslut innan du kommer till en situation där du ligger halvnaken i soffan med din flickvän eller din pojkvän. För där kommer du inte att kunna ta ett beslut. Det enda sättet du kan ta ett beslut att bestämma dig för att jag vill vänta med sex tills efter att jag har gift mig, det är om du gör det innan. Långt innan du kommer till den punkten att ni ligger och pussas. För då kommer det inte att spela någon roll vad jag har sagt här idag. Det kan jag lova er.
Det andra, ge inte tillfälle till frestelsen. När katten sitter och sneglar ganska så slugt på de där guldfiskarna där. Att man inte utsätter sig för frestelser. Jesus, han skulle lära sina lärjungar att be. Han sa så här ska ni be. Och sen så kommer han liksom med en lång radda med en massa bra saker som han säger. Sen säger han en sak i den här bönen. Utsätt oss inte för frestelser utan rädda oss ifrån det onda. Utsätt oss inte för frestelser. En frestelse är ju egentligen att det är någonting som verkar gott, eller hur? Men problemet med en frestelse är att det finns oftast dåliga konsekvenser bakom. Och att inte utsätta sig för frestelser, det är ju till exempel en sån enkel sak som att ja, men, har du en pojkvän eller en flickvän, se till att kanske inte vara ensam hemma. Sitta i soffan och Netflix and chill. Det brukar sällan sluta så bra om det är så att man vill följa det som Bibeln säger. Det sista, ta beslut tillsammans. Om man är i en relation där den ena är kristen och den andra inte är det, då kommer det här att vara en otroligt svår sak att följa. Har du däremot en kristen partner, pojkvän eller flickvän, så kan ni tillsammans besluta för den här saken. Jag har en fru. Vi har varit gifta i 9 år. Nästa sommar så firar vi 10-årsjubileum på vår bröllopsdag. Yes. Jag älskar henne väldigt. Ja, tack. Härligt. Jag älskar henne väldigt mycket. Jag är fortfarande kär. Vi träffades i 1:an på gymnasiet. När jag var 16, eller jag var 17 och hon var 16. Jag skjutsade henne på min cykel. Och hon var jättekär i mig, men jag fattade ingenting. Så hon satt så här och höll om mig för att hon inte skulle ramla av cykeln. Och liksom, jag var helt clueless. Liksom. Men efter ett tag så började jag inse att ja, men det kanske är någonting här. Så på Alla hjärtans dag då bestämde vi oss för att vi skulle träffas. Vi hade en kompis som hade liksom ordnat en filmkväll hemma hos henne, jag och Frida och vår kompis. Och sen typ halvvägs genom filmen så sa han, jag ska bara gå och hjälpa mamma lite i köket. Så här, hint. Och sen så då när hon gick iväg då pussades vi för första gången. Och så kom hon tillbaka efter 10 minuter eller någonting och så bara, jaha, nu får ni bikta er. Är ni ihop nu eller? Så hon var vår matchmaker. Hon berättade på vårt bröllop att det var hon som fick ihop oss. Liksom. Vi höll ihop genom hela gymnasiet. Vi började testa på grejer. Och det blev så att vi hade sex tillsammans. Jag hade vuxit upp i en kristen kyrka. Hon var kristen. Hon hade kristna föräldrar. Och det här var någonting som man absolut inte fick prata om. Liksom. Som man var livrädd för. De visste säkert våra föräldrar vad vi höll på med för någonting. Det gör de alltid. De bara låtsas att de inte vet. Men vad säger det här om mig? Att jag hade sex innan äktenskapet. Jag kommer till det alldeles strax. Vad som händer. Vad som är konsekvenserna av det och hur man kan göra, hur man kan hantera det. Men det som var problemet med oss var att vi hade fått den här undervisningen. Vi visste att ja, men det här som vi gör, det är någonting som inte alls stämmer överens med det som står i Bibeln. Men vi tänkte att liksom, ja, men om vi har tanken att vi kanske kommer att gifta oss sen så gör det ju ingenting om vi har sex nu. Vi tänkte att liksom, ja men vi är ju inne i ett seriöst förhållande. Liksom. Det är ju inte som att vi har sex med en massa olika personer. Då borde det väl vara okej. Okay. Vi liksom intalade oss en massa saker och försökte att hitta loopholes i Bibeln. Sen så gick vi bibelskola. Och under bibelskolan så
så pratade vi med en av bibellärarna om just den här saken. Och han sa det att ja, alltså det här är en jättesvår fråga, men det är inte svårt att veta vad Bibeln säger. Det som är svårt är att besluta sig och hålla sig till det beslutet. För att veta vad Bibeln säger om det, det är enkelt. Men att leva det är svårt. Men där så beslutade vi oss för att, ja men okej, vi har inte liksom hållit oss från att ha sex. Men vi vill ändå, men vi vill hålla oss nu. Vi vill, så att vi slutade ha sex. Fram tills den dag då vi gifte oss. Nu var det bara ett halvår däremellan, så det var ingen stor uppoffring för oss. Men vi beslutade oss ändå. Vi tog ett beslut tillsammans. Det är klart att det var liksom, man ställdes ju ändå inför frestelser. Och om man beslutar sig tillsammans, då är det lättare att också sätta, vart sätter vi gränsen? Hur långt går vi här hit men inte längre? Är det så att du är intresserad av att veta mer om liksom att sätta gränser och liksom, så skulle jag kunna rekommendera den här boken. Den är skriven av Lauren Winner. Finns på svenska. Den heter Bra sex. Handlar om i princip det som jag pratar om idag. Att leva enligt Bibeln när det gäller de här frågorna. Men det här för mig till nästa punkt. Det här med gränser. Här på den här bilden så ser ni en klippa. Ska vi se om vi har en liten sån här. Nej, ni kanske inte ser. Jag har en laserpekare på den här, men det är lite för ljust på den där skärmen för att se någonting. Om man skulle stå i mitten på den där klippan, på den där gröna plätten, ungefär där vid det lilla trädet, då skulle man känna sig ganska trygg. Då har man ganska mycket space utåt sidorna. Men så fort man börjar komma lite närmare kanten, vad härligt att ni hjälper till med musen där. Så fort man kommer lite närmare kanten så börjar man bli lite mer orolig över att så här, wow, vad högt det börjar bli. Eller hur? Och vi skulle kunna ta det här som en liten liknelse för hur vi tänker kring sex. Istället för att försöka tänja på gränserna så mycket som möjligt och stå där på gränsen och balansera på kanten, så är det väl bättre att vi rör oss mot mitten. Istället för att försöka tänka, hur långt kan jag gå med min pojkvän eller flickvän? Hur långt kan vi gå innan det blir sex? Istället för att tänka så tänker man att ja, men vi försöker hålla oss mot mitten. Men om man ska försöka liksom sätta någon slags liten riktlinje, vart sätter man gränsen någonstans? En sån liten fingervisning är, ja men allting som är innanför kläderna, där kan man sätta gränsen innan man är gift. Och här börjar det här bli väldigt jobbigt. Hur kan han säga en sån här sak? Hur kan han stå där och döma ut alla människor som sitter här inne? Vad är det för en gammal fossil som står där uppe med en uråldriga värderingar? Och jag tror att många av er kanske är upprörda just för att ni har korsat den här gränsen. För att ni har gått över den här gränsen med någon som ni kanske har ett förhållande eller har haft ett förhållande med. Vad gör man om man har sumpat det här? Om man känner att men jag har ju redan haft sex och jag är inte gift. Vad kommer Gud att säga till mig nu? Kan jag inte längre vara kristen då? Jag kan säga det lugn. Du kan ta ett djupt andetag. För hela poängen i Bibeln, från början till slut, det är att Gud har gjort en massa saker för att hela tiden rädda människan från synd. Och kunna ge oss förlåtelse för våra synder. I och med att Jesus dog på korset och tog våran synd på sig, så finns det förlåtelse att få. Och det spelar ingen roll vad du gör. Det spelar ingen roll
Om du ljuger, om du stjäl, om du har sex med andra personer, om du kollar på porr, om du är girig eller om du skvallrar eller om du pratar illa. Alla de sakerna är synd. Och det finns ingen rangordning mellan olika synder. Det är inte så att sexuell synd är värre än någon annan synd. Ibland kanske det känns som det. Eftersom att det är så tydligt att om man har förlorat oskulden så kan man väl aldrig få den tillbaka. Men vad är oskuld egentligen? Har du tänkt efter? Vad är oskulden egentligen? Det är det tillstånd du är i innan du har haft sex för första gången. Det är ett ord som egentligen inte används till någonting annat i hela vårt liv. Jag har tagit min oskuld på att ljuga för första gången. Synd är synd oavsett vad det är. Och egentligen så finns det bara ett enda sätt att bli fri från synd. Det finns ett bibelställe i första Johannesbrevet 1:9 där det står så här att om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Vi behöver alltså erkänna att vi har syndat och be om förlåtelse till Gud. Och då får vi det här underbara att han förlåter oss synderna. Och han renar oss från all orättfärdighet. Och det handlar inte i första hand om att vi liksom i detalj måste berätta varenda sak som man har gjort fel. Utan det handlar om att man bekänner att man har syndat. Och då finns det en befrielse att få. Jag skulle vilja be lovsångsteamet komma upp. Så att ni är redo. Sen kommer den här svåra frågan. Om jag har bett Gud om förlåtelse, sen gör jag samma fel en gång till. Vad händer då? Kan jag få förlåtelse för samma sak två gånger av Gud? Ja, det kan du. Och tre gånger också. Och fyra gånger också. Och fem gånger också. Sju gånger. Jesus säger det att 7 × 77 gånger kan ni få förlåtelse. 7, eller 7 som man säger här i Eskilstuna, är ett tal som har en ganska stor betydelse i Bibeln. 7 är nämligen det kompletta talet. Och när Jesus säger att du kan få förlåtelse 7 × 77 gånger så menar han att hur många gånger som helst. Det finns ingen som helst gräns på hur många gånger du kan få förlåtelse. Grunden för den förlåtelse som vi får är inte hur djup din ånger är. Grunden för din förlåtelse är inte hur duktig du är på att hålla dig från att göra samma sak igen. Utan grunden för din förlåtelse ligger i vad Jesus har gjort och vem Jesus var. Det är inte genom att någonting som du gör. Det är inte någonting som du presterar. Det är inte någonting som du liksom förtjänar. Det är det som är hela tanken med nåden, att vi förtjänar den inte. Vi förtjänar inte förlåtelse, utan det är bara nåd. Och när vi ber Gud om förlåtelse, när vi bekänner våra synder, så kan man leva ett liv i frihet. Ett liv utan skam, utan skuldkänslor, utan ångest, utan oro, utan all den här pressen det är från kompisar på att göra de här sakerna som man inte känner sig bekväm med. För att vi är förlåtna, vi är fria från synden. Och jag tror att det är ett par av er som har blivit lite träffade av den här predikan. Så jag skulle vilja ge ett tillfälle till att också komma fram och få förbön. Kanske Karina kan hjälpa till och sätta sig på första bänken, och Maria och jag, vi kommer att finnas tillgängliga här om du vill komma fram och få förbön. Men innan vi gör det så skulle jag vilja ge er ett tillfälle att bara ta en stund mellan dig och Gud. Så att vi böjer våra huvuden och blundar, så att ingen tittar på dem som är runt omkring, utan bara
Blunda och tänk att det här är mellan dig och Gud. Bibeln säger att om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Och genom det kan vi få frihet. Om du vill vara med här ikväll och bekänna din synd, det som du har gjort, så kan du få bli fri. Du kan få bli fri från skuldkänslor, du kan få bli fri från alla de här sakerna som tynger dig. Då skulle jag vilja att du räcker din hand nu. Gud har sett din hand. Och din med. Och din också. Och din också. Och din också. Ska jag bara be en bön för er. Jesus, jag tackar dig för dem som har vågat räcka sin hand. Att de har fått bekänna sin synd. Att de har fått säga att det här är någonting som jag kämpar med. Jag tackar dig Jesus för att du i den här stunden förlåter dem för det de har gjort. Du ger dem förlåtelse nu i den här stunden. Du ger dem en frihet. Och jag ber dig att du bara välsignar dem och ger dem en glädje i fortsättningen. I Jesu namn. Amen.